Alltså jag skulle säga 93, 94, så 94, 95 så var nog internet som tonårssex. Alla pratade om det, men väldigt få gjorde det och visste exakt vad det var och sånt, va? Jag tror att vi ska börja någonstans 93 på Kinnevik. Och vi var ett gäng människor som jobbade i ett hus i Gamla stan. Som inte var Kinneviks högkvarter utan ett annat hus. Jag tror det var Skeppsbrunn 34 eller 32. Och det fanns ett antal tidningar och det fanns lite så olika projekt som pågick och sånt, va. Det var en massa människor som ville förändra världen och Stenbeck hade pengar. Och det var väl så här, om jag tittar tillbaka så liksom, jag har ingen sån stor aha-upplevelse av internet och så här liksom det här i framtiden och sånt där. Utan däremot så fanns det en väldigt klar bild av hur framtiden var. Och alla var överens om att det var något elektroniskt. Men det stora bråket var om det skulle vara interaktiv kabeltelevision eller om det skulle uppringda VBS-er. Och där stod det väl, och då var det någonstans i den här vevan så hände en massa olika saker. Det var någon som upptäckte något konstigt akademiskt e-mail-system som heter internet. Och det var någon som kom hem från USA med första numret av en tidning som heter Wired. Och en sån här tidning borde vi göra i Sverige. Det är jättekul. Tänk vad spännande. Allt det här som hände i USA. Och så när vi började titta på vad det var som faktiskt hände i USA så upptäckte vi att det hände ju på en massa ställen i Sverige också. Och Sverige var väldigt bra. Det fanns mycket liksom kabel och sånt, va. Men stod kabel på liksom och fibrade upp Stockholm. Och det fanns några galningar på Linköpings universitet som hade gjort något som heter en webbsida. Det var den tionde webbsajten i världen och sånt, va. Men det pågick saker och ting i Sverige. Så vi tänkte, nu gör vi en tidning som varje. Men om hur häftigt det är i Sverige istället, va? Och gör man en sån tidning ska man byta en webbsajt till den. Så vi drog igång en webbsajt. Och den heter Z-magasin. Med A till magasin var ett snabel A. Och eftersom någon kände någon som kände någon som kände BR på KTH så lyckades vi på något outgrundligt sätt få tag i en totalt okorrekta domännamnet sine.se. Så vi alla hade e-mailadresser som var erik@sine.se och någon hade då adressen mock@sine.se och så vidare. Jättekul! Det förvånas än idag att vi fick hållas. Det var en första berusande känsla. Det var som att hitta en ny kontinent och sånt, va? Liksom naturrikedomar, möjligheter, främmande folkslag, exotiska växter och blommor och sånt, va? Och alla var som kallade på grönbeten och var en stor entusiasm och det var en väldigt stor omogenhet. Det var väldigt, väldigt roligt. Och sen så kom det in pengar i det hela och då blev det liksom snabbt liksom gick mot stjärnorna och det var liksom löjliga summor och som smålänning så förstod jag att det här kan inte sluta bra. Och sen blev liksom hela den här stora backslashen. Men efter den så är det ju så att jag tror att alla företag idag liksom använder internet som en väldigt viktig del av sin verksamhet och sånt, va. Och om det var någon avgörande vändpunkt när man upptäckte internet 94-95 så var det inte någon sån här vändpunkt som fick internet att accepteras. Utan jag tror liksom att om budskapet är internet är viktigt, det kommer förändra världen, då tror jag alla har köpt det. Alltså torget var en jättebra idé. Torget var människor på postens affärsutveckling. De hade en väldigt bra bild av hur framtiden skulle se ut för ett företag som posten. Mattias och jag kom in september 95. Och så började vi utveckla någonting. Tanken var att vi skulle vara de här gycklarna och sånt. Alltså,
locka dit kunderna, så ska han där befolka liksom själva gallerian med butiker. Ja, jag tycker torget är liksom en bortslösad möjlighet. Och mycket av det tänket vi hade är liksom... Torget hade kunnat bli locket. Torget hade kunnat bli eBay. Det är en förslösad möjlighet. De roligaste tiden jag var med om på internet, det var nog hösten 96. Men varje vecka när vi gick och tittade på besöksstatistiken så hade den liksom bara stigit på något sådant magiskt sätt. Vi gick från 2000 besökare i veckan till 180 000 till 320 till 570 och så här va. Det var liksom insane. Jag tror inte att internet går att beskriva i termer av det bästa med internet och det sämsta med internet. Internet är, som alla andra saker vi gör, ett verktyg. Och bra människor gör bra saker och dåliga människor gör dåliga saker och sånt va. Och alla de aspekter som liksom vi människor har finns på internet. Och i och med att internet är ett kraftfullt verktyg så ger förutsättningar för goda människor att göra väldigt bra saker och för dåliga människor att göra väldigt dåliga saker. Jag hittade en gammal intervju som var gjord med mig någon gång 95 eller 96 eller något sånt. Och då var jag... Hur många kommer använda internet om 20 år? Och då svarar jag, alla, men en massa av dem kommer inte att veta om det. Hur kunde jag veta det? Ja, men alla använder internet, men folk blir mer och mer att man inte använder internet. Utan man använder en app och liksom bakom det finns internet som fixar allting och sånt. Va? Jag tyckte det var en ganska bra iakttagelse. Jag får skryta lite med mig själv och lite så blygsam, stolt blygsam.